stående i Allsvenskan med sina 6%. Vi får se hur han kommer. Och, ja, mål. Linus Doktare, snyggt. I alla fall offensiv rädd. Forsell med bollen. Där kommer Wallenström över. Ja, titta den. Upp, upp, upp. Bra, Folle BS. Snyggt. Jag var helt inne på att det var en offside där. Så ja, den där är väl nästan. Kul att se. Oj. Oj, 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 vilken passning. Vilken passning. Oj, ja, oj, oj, det är vackert. Det är bara att lyfta på hatten. Ja. Jätte, jättesnyggt. Ja, de behöver fler passningar kanske än snittet just för att känna att man äger bollen, misstänker jag. Se om vi får ner en skör. Oj, vilken passning Forsell. Till just Forsell. Vi får se vad han gör. Pang, bom! Ja. Det är fantastiskt snyggt första matchen. David Forsell. Katrineholm, Westerling, slår en riktig skitpassning, men det går fram ändå. Strand, bra. Oj, vilket läge. Oj, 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 oj. Mycket bra. Där hinner inte Patrik Edberg ner riktigt. Ja, en passning som kanske inte ens skulle gå. Det kan nog stämma. Andra i alla fall. Ja, det kanske är. Det, oh, där gick den man håller. Där är vi det där området som vi talade om tidigare. För när man det tar stopp på egna spelare, då är det lite... Oj! Bra skott med Berglund, han vill upp prestera. Det kanske är så att han tycker att vi kan bättre, grabbar. Nedtagning av... Oj, oj, oj. Fri med målvakten. Ja, det är mål. Man får tunga efter. Ja. Man är orolig på att det blåses av. Eller man... Allting händer av en anledning. Allt händer av en anledning. Här har vi upp käftiga doktare. Just en doktor. Ja, oj, han bryter in bra. Han vad vackert han gör det. Oj, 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 oj. Utmanar. Släpper en jättefin passning. Oj, oj, oj. Där är det väldigt. Och direkt ser vi att Falun går på anfall med fler folk nu när vi är jämna. Och Dahlin går en offensiv ride. Oj, oj, oj. Vilket mål han gör. Det är ju uppkäftigt om något. Tobias Dahlin. Vilka dragningar. Backman jobbar igen. Bollen försöker gå runt. Avväpnas. Dahlin har bollen igen. Han vill få in den. Och den går fram till. Ja. Maskinen. Eskil Hjelm. David Forsell. Vi pratade timeout förut, Tobbe. Mm. För Katrineholm. Det har inte hänt någonting än så länge. Det har inte hänt någonting än så länge. Där blir han upphakad och får med sig frislaget. I det här fallet nu har två bollar upp som Falun har. Man behöver inte gå på så mycket anfall. Det handlar väl om att spela av matchen. Nu, vilken passning fram till Elliot. Enkelt. Så enkelt. Det är nästan så att jag lider lite med Katrineholm. Inte hänt jättemycket. Utöver det så... Där blåser domaren trion av matchen. Vi kan tillgodoräkna från OBS två oerhört viktiga poäng. Vi får se.